Hallå, välkommen till en ny video. Inte den roligaste videon som jag har planerat, men så är det. Tanken var att i den här videon så skulle vi provköra. Vi skulle ut och åka och testa allting lite grann. Se hur det går, men det kommer inte gå så bra för den här motorn är lite trött. Jag köpte den här Donato-bilen, BMW, en BMW E39 528. Och när jag köpte den så hade den en rasad koppling och trasig kylare, så jag kunde inte provköra den. Men den var väldigt billig, så jag köpte den i alla fall, för jag visste att jag ville bygga någonting sånt här. Så nu när jag skruvar upp hela bilen, jag har hållit på med hur mycket som helst. Om ni har sett byggserien så, den här 740 original, så startade inte originalmotorn. Jag fick det inte att funka, så jag köpte en till B230E-motor. Hinka i den, först var den stum. Sen när jag fick loss den så var den komplös. Sen hoppade den igång, då fungerade den, men avgasvärdena var svinkass. Fixade det, höll på 16 timmar med rost för att den skulle gå igenom besiktningen. Och sen fick jag igenom den besiktningen och så körde jag med den ett tag. Och så, ja, krångel. Lite körtid, krångel. Mekat ihop den här nu på typ, jag tror det är 3 veckor konstant varenda dag, skruva, bygga. Vilket jag tycker är kul, det är jätteroligt om man får en belöning i slutändan. Och det fick jag ju, min belöning var trasig topplockspackning. Jag startade upp den här, jag skruvade ihop allting, kopplade in all el och startade upp den. Den startade och går med och ingen tomgång. Och jag hade tomgång i BMWn innan jag plockade ur den. Så vi felsökte tomgången och till slut så kunde vi inte hålla på att köra någon mer förrän vi fyllde i vatten i den då. Så jag var och hämtade kyloslangar, satte i det, fyllde i glykol och startade upp den och all glykol går ut i avgassystemet. Vi ryckte ner hela garaget, jag har en bild jag kan klippa in här. Om ni följer oss på Instagram så har ni redan sett allt det här, men nu får ni höra det en gång till. Så! Valet och kvalet var ju, jag har en till exakt likadan BMW står hemma, en E39 528 med en likadan motor i. Så frågan är, ska jag ta hit den, ska jag riva ur den, ska jag riva ur den här, ska jag flytta över allting, koppling, låda, termostat, termostathus, allt. Eller ska jag ge mig på att göra någonting som jag aldrig har gjort förut, och det är ju att byta eller dela på block och topp då, på en sån här motor. Jag har aldrig gjort det förut, jag har ingen aning om hur man gör, så jag vet inte. Jag känner mig väldigt matt, less, trött. Jag vill verkligen ut och köra, så den här motivationen för att skruva finns typ inte. Förrän en plan typ ramlar ihop. Jag gick upp och satte mig på övervåningen och käkade mat här i garaget, och så i min ögonvrå så ser jag en två stycken topppackningar för en 6-cylindrig motor. Och då slog det mig att en kompis till mig, Stefan Norrbergström, tack till dig. Han var ju och lämnade av massa grejer som han skulle kasta. Och då var det 2 stycken topppackningar till M50 B25. Och enligt internet då, kära gamla internet, så sägs det att det är samma packning till M52 B28. Och när ni ser det här och det är fel, då har jag redan skruvat ihop det, så ja. Ja, jag hittade i alla fall packning, då bestämde jag mig för att jag ska ge mig på det här, för att jag lär ju dela på den i vilket fall som helst och hoppas på att jag kan byta den medan den sitter i motorn. Så packning hade jag, gick in och beställde toppbultar eftersom man ska byta dem då. De kostar 249 kronor, jag beställde dem igår, fick dem idag, så tack Mr. Tuning för snabb leverans. Och idag är det ju torsdag och garagekväll, så då är det dags att riva den här. Och då vill jag ju riktplana den här också, för jag har ju ingen aning om hur den här har mått tidigare. Så en kille kommenterade i alla fall, han kunde plana av toppen och han kan göra det redan idag. Så är jag väldigt snabb och inte sitter här och pratar mer och river ur den här, så kan jag få den riktplanad idag och meka ihop den imorgon. Jag ska bara lista ut hur man gör, jag tänkte ni ska få följa med. Och så får vi bara se om vi får ihop den här jäkla bilen. Jag är så trött, jag vill bara köra. Så ja, vi mekar lite till. Och så hoppas vi på att det inte är en spricka i blocket eller i toppen, för då får jag i alla fall byta motor. Och det vet jag fan om jag kommer orka hinna göra eller vela göra. Så är det. Den här jäkla bilen kämpar emot, men vi kämpar på. Jag la ut det här på Instagram och Facebook nu när det hände. Och väldigt mycket pepp därifrån, väldigt mycket kör på.
Ja, pepp ifrån er. Det är det som betyder allting. För då orkar vi fortsätta och hålla på här. Ni ska även få en liten kik på lilla julastan. Den står inne och kanske får sig lite uppgraderingar just nu. Vi ska spela in en hel video om den. Nu ska jag sluta prata och så sätter vi fart. Här har ni i alla fall det som jag har hunnit mekat ihop. Båda två plastdetaljerna lyckades jag hitta med alla lock. Vart väldigt fint. Jag drog in elhärvan här uppe. In i hålet för AC-rörerna original på 740 då. Borrade ett hål, stack ut kontakten till tändspolarna. Så det vart typ ingen el alls i motorrummet. Jag tycker verkligen om det. Det vart väldigt cleant, väldigt snyggt. Jag köpte blåa kylarslangar. Så ja, nej, men jag tyckte det vart riktigt stilrent, riktigt snyggt. Jag svarvade i ordning en sån här adapter för tempgivaren. Eftersom Biltema har slutat sålt sådana, så fick jag svarva en egen. Och i stort sett så har jag ju bara tagit en 90 graders 3 tums silikonslang. Så jag har gjort ett hål för tomgångsmotorn där den ska sitta. Ja, den sitter tätt och det var inte därför jag inte hade någon tomgång. Luftmassemätare, sportluftfilter. Min plan är att dra ett rör som går in här emellan. Så att jag får luftfiltret framför kylaren så att den får så kall luft som möjligt. Men det är mitt minsta problem nu för jag har en motor som inte går. Jag önskar att jag hade kunnat starta upp den och fått visa er hur mycket den ryker och hur det ser ut. Men den startar inte längre för att det är slut på batteri och det är dumt att förstöra någonting mer. Så egentligen så slår jag på en timelapse nu, river allting, all el, insug, avgas. Jag vet att alla bultar till avgassidan är rostiga, så det kommer bli väldigt spännande. Jag ska även försöka göra det här utan att skita ner motorutrymmet, för jag valde den bästa färgen för att ta åt sig skit. Tömma ur kylsystemet, börja om ifrån början. Jaha, fett taggad. Så här blev avgassystemet förresten. Biltemas värmebeständiga svarta färg. Och ja, det blev riktigt bra. Det blev riktigt snyggt, men bilen låter på tok för mycket. Det här gick absolut inte. Det låter som att jag typ bara har grenrör. Så jag lär bygga om det här. Gud vad jag failar, känner jag. Men jag har i alla fall köpt den största 2,5 tums ljuddämparen som passar från Biltema. Så tanken är att sätta den här då, så att den går upp en bit, sitter i den här skålen. Den ska precis få plats i den här upphöjnaden. Så jag ska bygga om det också. Jag tänker inte filma det för att ta så lång tid. Men annars är jag väldigt nöjd med avgassystemet. Jag diggar att det slutar här. För att har jag en böj som går över och går ut här, så slits det bort eftersom jag kör som en idiot. Så då är det bättre att det är där. Det är lite väl lågt tycker jag, men jag orkar inte hålla på och krångla om i de här böjarna. Ja, ni fattar. Jag ska skruva. Okej, lugna ner er. Okej, det här diggar jag verkligen med nya kylan. Sitter som en plastskruv där som man skruvar ut och så en dränering. Perfekt! Någonting positivt med den här skiten. Ja, dränerar det där då, så kör vi vidare.
Nu tror jag att allting är bortskruvat här, så vi får se. Jag vet inte, ska jag prova själv? Skulle jag ha något bra ställe att lagt den på kanske? Det är varit lite fullt här. Ja, jo. Om jag ens lyckas få lösa toppen, de kan ju sitta som fan ibland. Men du, där hade jag ju en slang kvar också. Nu så. Nu tror jag. Ja, nu lär vi allt på borta. Oh shit! Men någonting rörde sig där. Gjorde det? Ja, men fick du? Är det klar snart? Jag är på väg av. Är det klar snart? Kom på hela dagen. Det ser ut som någonting rör sig, men han ser ut som han sitter fast här borta. Eller han... Nej, han sitter fast överallt. Det är ju inte mellan topp och block som det spelar någonting, eller? Tändstiftet var blött. Alltså, det rann ur alltså typ en liter vatten ur avgassystemet när han plockade bort det. Jaha, det var det för dig, ja. Ja, det är jobbigt. Lova att han missar med skruvlådan. Får jag lösa den här, då kan jag bara sticka till, om det inte är något annat fel, då kan jag sticka och få den här planad ikväll. Sen nya toppbultar och packning ligger där. Jag var redan mot hemma. Ja, jag beställde igår och fick bultarna idag. Åh, nu är det i vatten. Ja, eller, ja precis. Sitter ju i framkant fortfarande, eller mer igen? Jag ska bryta här på mig. Antingen som lossnar i skivan eller toppen. Ja, då provar vi med motorlyften då. Vad ska kunna gå fel? Jag tror han rörde sig lite. Jag fattar inte, här är det illöst. Ja, men det ska bara vara de där två bultarna. Den här plastgrejen sitter bara med en sån där. Jag tror att den är borta. Hade du sån jävla tur att du kom åt den? Ja. Ah, det var den. Jaha. För den är... Den verkar ganska lång. Vänta. Det var en skruv till. YouTube sa att det var två stycken. Verkligheten sa tre. Så nu ska vi sitta löst. Nu ska vi gå och få bort den här. Så länge Bobman lyckas tösla bort all spagetti som jag har. Ja, bra. Ja, men nu. Nu jävlar. Jag vill nog fan vara två. Vill du hugga tag? Här, så. Shit, vad tung det var. Jag tar väl det tyngsta, ja. Det är skrot. Det är skrot. Ja, då har vi ju toppen här då. Och allting såg ju väldigt bra ut ända tills vi hittade en spricka där. Om det går att få lite fokus. Där. Så den är skrot. Jävla skit. Bajs. Allting. Fan. En miljon grejer överallt och en trasig bil. Så. Jag kommer ju inte få ihop den här i alla fall. Så jag håller på att leta en topp. Hittar ingen topp. Då skiter jag i det här. Orkar inget mer. Tänker jag just nu i alla fall. Jag vet inte hur jag tänker sen. Men det går inget bra här borta heller. För här inne står det en sån här, det är Sveriges minsta hjullastare. Och när jag körde in den för att fixa generatorn, för den laddar inte, så lossnade ratten. Den lilla hardskivan som satt längst ner, den gick i små smulor och så gick det inte att styra och så flög ratten bort. Och så bytte jag generatorn, men den laddade i alla fall inte. Så då tog Mister tag i det här problemet och skulle fixa laddningen. Vad hände då?
Ja, en koppling som sitter till hydraulpumpen, skulle jag bara trycka lite grann på när, då delar den sig i två delar. Så vi har ingen laddning, ingen ratt och nu har vi ingen hydraulik heller. Nej. Och de andra generatorerna var mindre än den som satt där, så nu måste vi hitta en mindre rem och ja, försöka hitta någon i den där jävla remlådan. Här. Men den här är ju för lång. Är det den då? Vad gjorde du av remmen som hängde här nu? Ja, så det går bra för oss. Jag tror ingen förstår varför vi fortfarande skruvar. Varför håller vi ens på med det här? Varför byter vi inte hobby och typ börja samla på kottar? Kottar är billigt. Kottar. Vi ska börja samla på kottar. Vi skiter i det här. Åh, jag är så trött som mekaniker. Jag är så less. Jag orkar inte. Jag är jävligt glad i alla fall över att det inte kräksnöar ute, typ som att vi måste ha den här. Ja, det är väl tur det då, för det går inte att ploga längre. Nej. Det kommer på söndag. Den här är lika trasig som min VM är, så vi skiter i allting snart, för det här går inte. Min VM funkar inte airbaggen i, det är liksom... Nej, och din vinterbil går inget bra för heller. Nej, så jag ska skicka iväg mitt mätarhus ner till våran kära ton. Ska han få löda om. Och jag köpte en 740 med Regina, så den fungerar. Det är helt otroligt, jag fattar inte. Men den har inga AGO-system, handbromsvajrar, packningar, den är slutdämnad. Men den var fräsch i trösklarna. Ja, det var en bil. Det är ju längre.